För alla har märkt att det är något med dig. Men alltså, det är ingenting. Hon tycker bara att du är en liten tönt som inte säger som det är. Men jag vill. Vad gör du? Hon vill ju fan bara förstöra allting. Jag fattar ju att Justine hatar mig. Alltså, jag vet inte ens om jag gillar fotboll längre. Hey, vad fan gör du? Ja, men förlåt, får man inte vara lite ledsen eller? Jo, men du behöver inte ta ut det på mig. Den nya säsongen av Strula har premiär onsdagen den 15 februari på SVT Barn.